speedcheck. Det är ju där och det var det. Ja. Klipp till Lavin 16. Hur känns det? Ja, så utmattad. Men oj. Men en jävligt bra dag. Vi har åkt mycket long takeover. Kolvarer. Ja. Smala som fan. Vi kan slänga in lite här. Ja, det kändes bara fett att hitta de där åken. Det var brant, det var typ 50 grader. Ja. Jag behöver köpa en sån här. Jag säger så här. En sån här mätare också, på stan. Jag säger så här. Mina tre bästa skidor här har varit när du har varit här. Ja. Tack. Varsågod. Och, för, ja, vi har en liten hund att ta hand om här. Man behöver inte skänka så mycket energi åt honom. Han är bara med. Lite som Easy, min hund hemma. Ja, nej, men det var fan för asbra. Du har redan tagit lunch. Alltså nästan, jag är så jävla varm. Jag är helt jävla blöt. Ja, sätter det här alltså, med dunjackorna nu. Kolla in det här. Ja, hoj hoj, nu ska vi äta ravioli eller tortellini eller någonting. Paket. Okej, var ska vi? Bergstop, man. Ja, här är den som vill vara med. Oj, där var du. Nej, men fuck you. Oh my god, dude! Kan jag få min hjälm? Var har vi åkt idag? Vi har åkt mycket skidor i Stuben. Ja, där Stuben. Stuben Star Wars och under Albona 1. Det var väldigt trevligt. Det var väldigt trevligt. Och vi åkte mycket... Kolla månen! Men sist, om du ursäktar mig. Så åkte vi Lavinsexen här och droppade dem. De åkte. Det var så jävla fett. Och de var väldigt olagliga att åka. Nej, inte för mindre. Starka vero. Vi är på 2.6 och ska åka ner ett långt åk ner till en annan bil. Ta en buss tillbaka till Sant Anton. Jag blir med Oskars säsongapolare här. Det kanske blåser jävligt mycket. Men det är otroligt fina vyer här. Så det är en 20 minuter tur upp. Alltid lika värt det. De är lite långsamma. Så vi måste ge oss iväg snart. Jag vet inte om det är vinden eller om det är något annat, men det låter lite falskt. Det är nog det. Jag kan inte spela på det. Det kanske vinar. Det är inte så noga här, det är ingen som hör det.
Det var inte så jag menade riktigt. Fully har börjat där nere också. Långt där nere. Där har vi Fully. Men först, lite korridor. Ha det gött. Lite dumt att åka första åket bakis när jag bara klipp. Pang. We have no time to warm up. Men tänk på att jag filmar så vi får köra lite snyggare. Idag. Vad tycker ni om den? Jag tycker färgen var otroligt snygg. Det här nu är jag på väg hem efter sista skiddagen. Oskar han fortsätter åka. Vi ska hem nu till sig. Och packa ihop det sista. Så går bussen om typ en halv timme. Till där jag ska stå för bussen. Det blir en spännande resa det här för att jag kommer ju som sagt, jag har ju som sagt bytt. Flyg från 10.30 i morse till 20.50. Jag fick en hel dag här också, nu fick fram två. Men så det var fett värt. Jag kunde hyra en killens livskort ytterligare en dag. Så jag fick otroligt bra åk idag.
Men det blir spännande resa nu, för nu ska jag till Arlanda. Landar där 11:30. Och sen så kommer faktiskt mamma hämta mig där. Fina, fina mamma. Och så åker jag hem och bor en natt hemma. Sen så ska jag ta en tidigt tåg. Så jag är i Linköping sen 8 imorgon. Jag har föreläsning 10 på plats imorgon. Så det blir spännande. Spännande 14 timmar det här. Så får vi se hur det går. Men det här var den här resan i alla fall. Skidåkningsmässigt i alla fall. Okej, planet går där nu. Det går om 11 minuter. Och jag måste ladda ner föreläsning bara. Så det är lite stress. Nu är vi tillbaka där vi började vloggen första dagen. Så nu är jag tillbaka till Linköping. Resan har gått rätt bra. Jag är rätt trött nu. Jag bara sov i 2 timmar i natt. Nu ska jag tillbaka, lämna väskorna hemma och sen till campus för lite föreläsning. Så lär vi mycket kaffe idag. Lite sliten. Men fan vad kul det har varit. Och kul ni har valt att hänga med. Det var allt för den här vloggen. Och sen nästa blir kanske något år. Ha det bra så länge. Hang on. There's another one waiting for you. Hang on. There's another one.